Här är kabeln som går till Kimiten X601 och till gamla Gråbergslaven. Det har blivit fel på kabeln tidigare, då har man två stycken CAT5 kablar, så det är 8 par som man har kopplat om i den här då. Här har de blivit överfyllda kablarna, och det är nog säkert här felet är någonstans för de som har kopplat om tidigare. Ser man, då kommer de fram där nere under det grövre röret igen. Här är de framme igen. Jäkla besvärligt att gå. Det lutar på lite. Och här har vi någon gammal skarv också. Ja, den 50-paringen i A-mantlar där. Det har bara hänt någonting med manteln. Och det ser ut som att den kan vara sträckt också kanske. Och här har vi då påhugget för de där kablarna. Men här kommer vi dra ny kabel på den här övre stegen som går hela vägen. Ända dit upp.